Hallå, Micke D här. Det här blir mitt avsnitt av Vad har du i påsen? Jag sitter här och berättar lite om några skivor, så häng med. Jag tänkte jag skulle plocka upp en skiva här. Nu är det här tyvärr inte originalomslag här, men jag kan ta upp två här. Det är nämligen Hepstars. Jag var inte många år gammal när jag blev förälskad i en låt som heter Cadillac. Och nu står det i och för sig Cadillac här uppe. Cadillac Madness. Men det är inte den här singeln som jag en gång fick när jag var liten. Då kanske jag var 3 eller 4 år. Låten kom ut 65. Jag är född 63, så att jag var säkert 4 år i alla fall. När jag satt och bankade till Cadillac, låten Cadillac. Här är en annan skön Hepstars skiva, Sven och Lotta såklart. Men det var ju en väldigt influerande låt framförallt. Sen var väl inte jag kanske... jag var väl lite Hepstar-fan, för det var väl ett av de första banden som man fattade egentligen vad det var, tror jag. Men framförallt så satt jag och spelade trummor och den låten Cadillac, den satte sig så här direkt. Så att, det var en av de de första influenserna, kan man nog säga. Det satt inte jag kanske och lyssnade på trummorna, men man ville spela med. Man fick intresse för musiken framförallt. Så det kommer jag ihåg. Och den skivan, den var cool att sitta och titta på. Originalet är ju en liten husbuss. Singeln som jag hade, Cadillac. Så att, mer än så vet jag inte vad man ska säga om det. Mer än att det var kul att träffa Svenne för inte så himla länge sedan. Och Lotta med för den delen. Fantastiskt gammalt band. Jag vet att Lemmy, min gamla kollega, han såg också upp till det här bandet. Lite grann. Så att, där har vi Hepstar. Och nu tänkte jag plocka upp den skiva som kanske influerat mig mest. Och då har vi ju såklart en gammal klassiker som heter Made in Japan med Deep Purple. Och den här har man nog gått igenom, jag vet inte, otaliga gånger. Den här plattan är ju som ett litet gift, får man väl säga, att man måste höra den i jämna mellanrum. Och om vi då går till, alltså än idag så är ljudet på den här plattan så fruktansvärt unikt. Alltså man har inte lyckats att återskapa det här live någon gång efteråt. Och trummisen här då, Ian Pace, det är min absolut största influens. Och då kan vi komma in lite grann på det tekniska spelet. Ju mer jag lyssnade på Ian Pace och hur han kunde blanda den här dynamiken, rundheten och sen trummis och samtidigt liksom spela hårdrock. Tidigare så hade man egentligen bara, eller när man visste lite vad man pratade om, så var det kanske mer jazztrummisar som Buddy Rich till exempel, som var just, hade mycket dynamik, men då är det storbandsjazz kanske. Men Ian här lyckades med det här och har gjort det i hela sin karriär. Och har den här runda trummisen, inte den här fyrkantiga square drummer liksom, utan mycket dynamik, mycket ghost notes och
en låt här som heter Strange Kind of Woman. Det är liksom, det går inte att få det att svänga mer än så här enligt min mening. Varenda låt här är bra, men just Strange Kind of Woman, det är fantastiskt. Hela den här skivan är helt sagolik och trummässigt så har han ju influerat mig. Ett tag så tyckte man att man lät som Ian Pace och många sa det att Ring Micke, han låter som Ian Pace. Det var ju när man var lite äldre då. Och det ringde en liten väckarklocka i mig där. Att jag är ju faktiskt bara en dålig kopia av min idol. Så att det gjorde att jag försökte börja repa och försöka skapa en egen identitet på trummorna. Det här albumet fick jag också spelat för mig hos min kusin då första gången. Inte faktiskt det här var första Purple-plattan, första Purple-plattan som man fick höra. Men när den här kom så var det allt jag lyssnade på. Det fanns inget bättre än så här. Och min kusin heter Gunnar för övrigt. Han spelade också trummor och han var ju lite äldre som sagt än mig så att jag fick hänga med honom på några rep och ja, då blev det ju, sen samlade jag på allt som Deep Purple gjorde och hade och jag lyckades se dem 3 gånger, 71 eller då när man var liten, 71, 74, 75 tror jag det var. Så jag var ju bara 7 år gammal när jag var första gången och såg dem. Och min biljett kostar 19 spänn på Scandinavium, sektion U. Det är ganska otroligt. Men ja, otrolig influens. Och idag när jag sitter och tittar på Ian spela så är det ju precis samma sak. Han kanske inte slår lika hårt idag men hela hans stil, hela hans sätt att lira. Och har alltid varit så fruktansvärt unikt och bra. Och ja, om man ens kan komma upp i höjd med att få plocka in den här dynamiken och samtidigt lira hårt, bra och rejält och det är enkelt men väldigt svårt som han har lyckats göra i alla år, så då får man vara väldigt glad. Sen har jag ju en skiva här som jag inte har med mig. Men du kan säkert se vilken det är. Jag kan tala om för dig vilken det är. Och det är ett band som heter Rush. När de kom igång ordentligt. Jag köpte första Rush-skivan. Den skivan jag skulle vilja tala om lite grann är All the World at Stage. En live dubbelplatta live. Då var jag helt såld på just hur Neil Peart, trummisen, lirade då. Och inte bara trummorna utan musikaliskt. Plattor som Fly By Night, Caress of Steel, Rush. De tidiga 70-talsplattorna följde också med mig då. Och det är ju lite annat sätt att lira kanske än vad både Hepstars och Deep Purple är. Men det gjorde också den tekniska och tron att bli tekniskt väldigt, väldigt duktig. Den vaknade kanske mest i Rush. Att mycket baktakter, mycket udda trumfill, mycket dubbla kaggar, fräcka kombinationer på trummor, baskaggar, virvel. Och det är en annan typ av spelstil absolut än vad Ian Pace till exempel är i Deep Purple. Men där får man lite mer, när jag lyssnar på Rush så blir det lite mer, det finns nog inget band i hela världen som man spelar mer lufttrummor till än just Rush. Och de har väl blivit utsedda till både lufttrummor och bas och gitarr. Alltså alla spelar luftinstrument till det bandet, va? Det går bara inte att sitta still. Och där är jag en av dem, absolut. Och just den plattan All the World at Stage var fruktansvärt bra. Bra inspelad live.
Dynamiken finns där som sagt blandat då med ofantlig teknik när vi talar trummisar då. Så att en stor influens på mig, absolut.